Hej yo YouTube! Fortnite har lagt till ett svärd som är sjukt broken. Vi kör Explorer pop-up turnering och kör över alla med svärdet. Så ge videon en tumme upp, kommentera vad ni tyckte så kör vi igång. Bann. Då blir du bannad för evigt, Nappix. Jag ska köra lite solo. Vi ser om turneringen går bra, då kör vi turnering. Woo! Clip that shit. Clip that shit, boys. Vad får man när man skriver ett namn? 5% av allting som ni som ni köper för.
5% av allting som ni köper för. Ja, men det är nice. Det är nice för oss som kämpar med att överleva liksom. Vi är heltidskreatörer. En sak jag kommer att göra engelska, okej. Okay. Snubben laggade fast. Min kompis kusin har aimbot, vad tråkigt. Oj. Han vet att han är låg, du vet. Tjena Lasa, det är bra. Tja, glöm inte att lägga till mig på Snapchat också. Jag fick inte köpa så min mamma. Det är din mamma som bestämmer, Maxam. Han vet inte att jag har svärdet. Lugnet före stormen! Top 3, King. Han visste inte att jag hade svärdet. Där var han.
14 kills. Första gamet, 9 poäng. Kadabam! YouTube! Det här lär komma upp på YouTube. Det här var ett jävligt bra game. Kommentera He-Man i chatten. Kommentarsfältet. He-Man. Boom! Gilla, dela, kommentera, prenumerera. Ba-ba-ba! Fan vad bra game. Pissvapen är det. Hur tänker de med ett svärd i ett turneringsläge? Hur tänker man med ett svärd i ett turneringsläge på riktigt?